Pivot. Yeah, it's possible two players here prepare for the change. Here, another pivot. There are another pivot. Another pivot. You here. You prepare for the change here. Yeah. Okay. The same movement from the yesterday. Okay. Ball is here. Okay. Movement out. Okay. Is possible after block here. But in this moment is you play is possible 2-2 in the centrum and 2-2 in the weak point. Okay? Yeah? Yeah. Yeah. Ah. Okay. Remember, this movement is not possible, okay? Here, but here, no. It's not defense here, it's defense here, okay? Yeah. Okay, change, eh? Every player, your zona. Every player, your zona is the here, you. Okay? Yeah. Out. Remember, it's not back the defense, front the pivot, okay? Vale? Remember, here, here. Yeah. Out. Hop. Okay. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Out. No. Face. Okay. Yeah. Out. Okay. Okay. Remember, now it's possible, for example, I here, change, here, okay, pass, now it's possible, here, okay, it's to pass and change the attack, strong, weak, okay, when attack the weak point, okay, here, yo, okay. Now, the movement is here. What is your movement? Here? No. Your movement is close space. Okay, for here, this movement is very difficult shoot for me. Understand? But it's more easy past the pivot. Okay? But now you close, no, you close my movement here, but no attack for me. Okay? Yeah. Okay, yeah. Remember, when you look the pass the pivot, it's possible one pass back from the interception the ball from the pivot, okay? Yeah. En detalj som Jordi är väldigt upptagen med och som i det här försvarsspelet är viktigt är att titta på den anfallande spelaren. Om man kommer i, på den starka sidan som man snackar om okay, i Spanien och att man har klart för att skjuta. Eller om man går på pivot. Den svaga sidan och icke skottmöjlighet. Att icke försvarsspelaren attackerar en spelare som icke behövs. För när han kommer på det hållet och är liksom svårt att skjuta. Och att stänga passningsvägarna. Och när de går inåt och har skottmöjlighet så går man mer att attackera spelaren. He only pass, he's not defense, this player, okay? Yeah, pass, out, back. Yeah, I'm sorry. Please, the players here, he is not more players, but it's only pass. Put here. One player here is sufficient, yeah, but the work is here. Okay, for me it's important. Hey, two pass, one pass. Okay, pass two. It's not the first time the shoot. Okay, I take the ball
two, pass the ball here, pass the ball here, two, three pass, okay? Va, yeah. Out, pass, okay. Yeah. Hot. Yeah, very good. Hey, interception the ball. It's more important the movement, the hands, is not only the legs, okay? It's typical. Here. It's not. Okay? Yeah, va. Yeah. Oh. Yeah. Ya. Es importante que el jugador que está en el centro sean los típicos jugadores que... Ya. Okay. Put the wing here, and the offside defense here, another defense here. Yeah. Yeah. Okay, now it's possible play on the window, the wing, okay? It's possible play 2-2 here, all right? It's possible here play with the win, okay? Yeah, okay, pass, out. Vale, pass. Okay, here. Ball here. Where is you? Yeah. One look. Where look? Here. Okay? Yeah. Legs. Here. Pass. Okay. Now, back. Control the pivot. Okay? Here. Out. Okay. Hands here. For the intercession of the ball. Okay. Now pass. Here. Or here. Where is you? Here. It's possible, difficult to pass the pivot. Okay. And close the door. Okay. Your word. Now pass the pivot. What is your responsibility? Take the ball here. It's not possible for me pass the ball in the wind. Understand? Go out. Out. Pass. Va. Return. Yeah. Go out. Ja, till. Och för att få ta spelaren. Ja. Ja. What? Ja. Ball. Okay. Ja. Play. Wow. Som ni märker så är det jag de försöker jobba lite extra med här, det är att få spelarna bli bollorienterade och icke spelarorienterade. Att blicken ska ligga, att tänka på var bollen och försöka störa passningsvägarna. Och att den andra försvarsspelaren då ska vara mer aktiv med händer, komma ut och försöka lura spelaren att spela in till sträckspelaren där han sen kan bryta det. Istället för att gå fram och skapa frikast. Så det gäller att försöka erövra bollen och inte erövra och få stopp på spelet. Utan det viktigaste i Jordis filosofi, som han berättade om igår, det är zonförsvar och att försöka erövra bollen. Control here, okay? When the player is foot, it's possible control from this hand, okay? Yeah? Out, pivot, okay, out.
Out. Hey. Stop, stop, stop. Do you sleep? Okay. The problem is when there are two pass. Okay? But the players is typical and the begin is not remember your movements. Okay? But for example, when the begin the exercise is very easy. Ball here. But the problem is when there are two pass. Two pass is don't remember. Okay? Is the problem in the first season. Okay? It's important. Repetition from the mechanic. Okay? Det som Jordi säger och som han visade igår också med videon, det här är som man kallar första successionen när han jobbar med spelare. Han säger att det händer alltid samma sak. Efter första passningen går det bra, men då är uppe i andra, tredje, fjärde passningen så glömmer spelaren bort sitt jobb. Att han ska fram och så ska han tillbaka, så ska han fram och så tillbaka. Man är van att göra bevegelsen en gång, därför är det väldigt viktigt att repetera. Sleep. Sleep. Very good. Yeah. Out. Okay. Remember, when this player stop here, hand is here. Your is not. Is not need mark the player. Is go out the pass the pivot. Okay. Yeah. Yeah. Good. Legs. The movement. The legs for the difficult. The pass the pivot. Okay. Legs. Okay. Oh. Okay. Ja. Delayed. Okay. 1 second delayed. Before. Yeah. Change. Thank you, mister. Officer. Do you remember the back central is important, is tall? Okay. Pass, out, close, okay, yeah, yeah, pass here, one moment, here, no attack, only pass, yeah, pass, where is you, here, okay, pass, where is you, here, yeah, pass. Where is you? Yeah, but more intensity. Yeah, pass. Yeah, pass. Hop, pass. Hop. Okay. Now, when you go back, is the movement the hands. Okay, the legs and the hands at the same time. Okay. Yeah, pass. Okay, return. Okay. Yeah. Okay, but it's not when the pivot is back, it's not need more depth, okay? Regulation. If attack, pass the ball here. When if attack, now pass, now is possible interception here, this position, okay? When no not pivot here, the pivot is now, is possible more deep, okay? Yeah. Så Jordi jobbar just nu med det lite grann på djupet på tvåan. Om, som det han säger nu, att det ligger sträckspelaren ligger på den sidan, då kan han få vara lite mer försiktig med det, hur djupt han kan attackera så det inte blir för stort hål bakom. Är sträckspelaren på den andra sidan så kan han naturligtvis gå högre upp för att pressa bakspelaren längre bort. Men det han försöker få honom är att det ska vara aktivt, pressa bort bakspelaren lite grann. Och när han får bollen så ska man tillbaka och stänga passningsvägarna. För det som vi sa igår, att det är ju ett byte där, att det är tvåan som tar hand om sträckspelaren och det är trean som ska ta hand om spelaren som kommer in.
Remember, control the player when one hand, another hand control the interception, the pass. Okay? Ball. Out. What is the problem, the win? Remember, look me for the time the pass. Okay, good. Yeah. Okay. Yeah. Go. Let's go. Close. Ah, okay. Very nice. Very good. Oh. Out. No. Ball is here, you out. Ball is here, you back. Okay? Yeah. No, back the pivot, no. Front the pivot. Okay, remember the first exercise yesterday. Okay? When the ball is here, you, the pivot is here. In this hand, here is the control of the pivot. Okay? And look, it's, okay, interception of the ball. Yeah. Det visar där på slutet, det är ju när spelaren ska tillbaka, out. Att man inte håller i sträckspel, utan det är meningen att han i det här läget som nu ska kunna erövra bollen. Icke att man ska gå på spela, utan man ska gå på boll. Utan det är det som är viktigheten hela tiden, att försöka erövra bollen. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. The second step, or the fourth step, or the third step, when the pivot, out. The ball here, no? The pivot is here. It's not same. You here is correct, but it's better here, okay? Here. But when attack the left back is more near your movement, okay? And after you control here, okay? When you stay here, it's not problem, but the problem is when change the player is more long. Understand? Yeah, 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 yeah. Okay, very good. Remember, when you look, it's possible to pass the pivot, stop, and, okay, difficult to pass the pivot. Stop, stop. No, it's possible to pass the win. Yeah. Yeah, very good. What? Yeah. Out. Remember, you go out when the ball here now is you go out. It's not when the ball is for me and after the pass. Okay, when I pass the ball, you it's not movement. The movement is before. Vale? Why? In this moment, when you the pass is possible. This mark with the ball, okay? In this moment, it's very difficult defense your position. Understand? Okay? Now, good. Close. Okay? Change. 6 meters. Okay? Vale, vale. Remember, when your movement is the weak point, it's not attack. It's close space and difficult to pass the pivot. Okay? Yeah. Out. Okay. Yeah. Out. Yeah. Out. Before. Before. Yeah. Okay. Och jobba med timingen. Väldigt viktigt, och som Jordi säger här också, att du får inte komma upp springande mot den spelaren som ska attackera, för det är lätt att attackera den spelaren springer in i banan och du kommer efter, du kommer på ryggen på spelaren. Det är därför han jobbar väldigt intensivt med djupledsspelet utan boll. Men när spelaren, din spelare väl har fått bollen, så ska du backa tillbaka, stänga passningsvägarna, och mittförsvararen kommer upp och tar hand om skytten. Ja, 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 ja.
Okej, okej. Ja. Ja. Ball, ball, ball. Pivot, go out and play with the pivot, okay? Put here. Yeah. Out, out. Pivot, pivot. Win, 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 win. Okay, va. Okay, ball, ball. Yeah, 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 yeah. Good. Yeah. Yeah. Ball. Yeah. Yeah. It's possible interception the ball. Okay? No, it's not possible. The first time is interception the ball. Okay? When this player go here, okay? Ara, it's not possible the ball. What is your movement? It's very difficult. For here, no, it's very difficult. Now, in this movement, here, close the door, mark the pivot. But it's not my position, okay? Now it's very easy. When I shoot here, it's mistake. In this position, it's more possible, it's mistake. Why? Why it's central? Understand? Yeah. More. Okay. Interceptation the ball. The ma, the hand, va? Yeah. Okay. No, no, no. Go out. You. Yeah. It's possible play you, eh? 3-3. 3-3. Play the win. Play the win. Play the win. Okay. It's not possible pass. You put play 2-2. Okay. Ball. Han jobbar intensivt med det som han visade igår, hur kantspelaren ska agera och försöka undvika att den anfallande kantspelaren ska få ta på bollen. Att anfallande kantspelare icke ska kunna vara en passningspunkt. Och som han sa, det var ingen om playmakern kom ut och får skjuta ett kantskott, så är det faktiskt försvararna som har varit en bra position. Det är en spelare som icke är van vid att skjuta kantskott, så kommer få på kantskott på en riktningsförändring som icke är bra för spelaren. Okej, okej. Are, very good. Go out in the another side. Han vill ju alltså inte att bollen ska kunna spelas lugnt och fint till anfallande kantspelare. Att det inte ska vara en passningspunkt, utan den passningspunkten ska försvinna och att anfallande laget ska ha fått ta nya beslut och nya vägar för att passa bollarna. Okej, okay. No, no win now. No, in the same here, 2-2 and after 3-3, okej? Okay? Okay,